påskens festligheter står för dörren och vi har dukat upp med ett dignande smörgåsbord. Vad sägs om humordrottningen Babben Larsson? Vi har Värmlandsduon Johan och Björn på plats och på scenen där hittar vi Martin E-Type Eriksson. Det lite till och mycket, mycket mer. Det blir extra mycket bingo. Jag jädrar det vi fjädrar. Det är påsk. Bingolotto. Påskdagen klockan 6 på TV4, TV4 Play och C-more.